Ja, det här verket var ett av de allra första som lämnades in. Och det var en kvinna på dryga 80 år som kom hit med massor med bilder och bad mig hjälpa till. Och den här fångade mitt hjärta direkt. Det är alltså en hyllning till Michael Jackson efter hans död och utförd i pärlbrodyr. Michael Jackson som pärlbroderi. En korsett i stengods där nere till vänster. Landskap, träd och vyer. Ja, det och mycket mer finns på den stora amatörutställningen som invigs på söndag i Virserums konsthall. Det är alltså en utställning utan jury och utan professionella konstnärer. Och ordet amatör kommer ju från amor och betyder att göra något av kärlek. Så att vi räknar med att varje konstnär får minst ett par, tre verk med utställningen. Utställarna kommer från 54 småländska orter och tillsammans har de lämnat in över 700 verk. De flesta som har lämnat in, de målar eller arbetar tredimensionellt jättemycket. Det här är folk som brinner för konsten, saken är säker. Naturen dominerar. Men sen finns det även andra intressanta perspektiv som sjukdomsberättelser, könsroller och ja, vild fantasi bara.